Ja, hjärtligt välkomna. Vi håller på med en liten frågestund för Sibel Redzep, artist och sångerska. Ja, då har vi första frågan här. Det är Jessica och hon undrar helt enkelt varför du suger in dina kindben så mycket. Och varför härmar du Carolina Gynning med nästan allt? Oj! Suger hon också in sina kindben? Vad heter hon, sa du? Carolina Gynning? Nej, Jessica. Jessica! Jessica! Hej, Jessica! jag härmar inte Carolina Gynning. Och om det har, om jag har gett den bilden för dig, så det, kan jag förstå vad du tycker, och du får ju tycka som du vill. Verkligen inte. Jag beundrar Carolina Gynning för hennes konstnärskap, för jag tycker hon är väldigt duktig på att blogga och tycker hon är vacker och allt sånt där. Som alla andra verkar tycka. Men om jag suger in kindbenen... jag vet inte, jag tycker inte att jag gör det heller. Vi går vidare, lämna kindbenen. Ja, du får ha dem helt enkelt. Sanna undrar vad du tycker om alla idolvinnare. Vi börjar med Marcus Fagervall. Marcus är duktig. Jag har giggat med honom en gång. Han är väldigt trevlig. Norrlänningar är väldigt trevliga. Och han är duktig. Ja, och sen har vi Marie Picasso. Och hon måste jag säga, hon är ju en väldigt stor artist rent kroppsmässigt. Vad tycker du om henne? Nu får du lägga av. Sluta titta på mig sådär. Per Robin, mina damer och herrar, han står jag gemasa av bakom kameran. Det är därför jag inte kan hålla mig för skratt. Jag skrattar inte åt er, så tror inget annat. Marie Picasso är en fantastisk sångerska. Jag tycker att hon sjunger väldigt bra. Och, men vad är det mer som var med? Ja, då har vi Kevin. Kevin! Kevin är jättesöt, han var duktig. Men min favorit av alla är Darin. Sanna undrar om allt ditt tjocka långa hår är helt ditt eget, eller om du har löshår. Ja, jag tror att det är mitt eget. Ja, men det är mitt eget. Ja. Ja. Sen har vi en fråga om Agnes som du egentligen redan svarat på. Vad var det för fråga? Vad du tycker om att hon hyllas överallt? Jättebra. Ja. Sen undrar Miss Sweetie hur du har råd med alla vackra och coola kläder du har på premiärer, fester och sånt. Får du sponsring eller får du låna? Sweetie, Miss Sweetie. Alltså en del kläder köper jag själv, men då är det inga särskilt dyra kläder. Det är hur man sätter ihop kläderna som gör outfiten. Det är ju det som gör så att det ser annorlunda och speciellt ut och sådär. Men de här riktigt, riktigt speciella kläderna som jag får låna, de har ju lånat såklart. Och de finns oftast bara i en upplaga, för att det är deras presskläder som de lånar ut till olika modetidningar och sådär. Det är de jag får låna. Och det är jätteroligt. Sen har vi en fråga från Linn som undrar helt enkelt vad du väger och hur lång du är. Linn, jag väger 51 kilo nu. Jag väger 52, men det brukar bli så 50, 51, 52. Och jag är 1,65 lång. Så undrar Emma om du tycker att din producent Novels tjej är snygg. Danny! Jag tycker hon är jättefin. Hon ser ut som Angelina. Hon är jättevacker. Har du löshår? Nej. Nej. Hur försörjer du dig? Som artist. Du är artist, va? Jag försörjer mig som artist. Och, alltså, det är ju, Sverige är ett litet land, så det är svårt att försörja sig som artist. Men har man spelningar så går det bra. Och... är man aktuell med någonting, då går det ännu bättre. Men ja. Ja, och från det så hoppar Emma till frågan om Ida Warg har gjort sina läppar. Oj. Ida Warg är din vän som du skriver om i bloggen. Jag vet inte vem Ida Warg är. Ja, men jag förklarar för läsarna. Hon är, Ida är ju inte helt offentlig ännu. Ida Warg.